jag och Olof ska strax tala om vem som kan dö först i Minecraft. Men utmaningen är att vi måste dö på ett specifikt sätt. Vem får dö först och vinna? Låt oss se. Okej, är du redo? Ja. Då kör vi trigger spin. Ja. Och vi ska dö. Och en iron call. Okej, kör igång. Nej. Och gör vi, då blir det så här först och så hittar en village i princip, eller? Ja. Eller om man typ, man skulle kunna bygga en också, men jag menar, det tar lite tid kanske. Oj, jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte om man hittar villages på ett bra sätt. Oh, vänta! Jag kanske får köra på plan B här, hörde jag hittar precis pumpor. Oh, va? Ja, jag ska ta alla, ursäkta, du får någon. Nej, du har redan skaffat järn. Nu är frågan om bästa sättet. Jag måste skaffa pumpa fortfarande. Ja. Vilken järn har jag nu? Det är inte så dåligt. Perfekt! Nej, vad hittade du nu? Jag hittade världens grotta. Yes! Alltså, det är järn överallt. In i ugnen med det där. Så jag kan en till ugn till och med. Alltså, det är järn överallt. Jag tror att jag har det här. Nej. Åh, vilken tur jag hade nu. Tanke är att Iron Golems du bygger är förenliga mot dig. Vänta, va? Jag tror det. Nej, just jag det. Jag tror vi måste hitta en by. Men gud. Vad händer om jag gör min pistan då? Åh, herregud. Nej! Jag är fel sätt att dö. Åh, vad fick jag sådär. Jag kan inte ens ihåg hur jag gick. Då vet du, då går jag bara rakt fram här, tänker jag. Ja! Nej. Jätte by! Yes! Nej. Snälla, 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 snälla. Nej, jag ser ingen by och... Iron Golem! Nej! Yes! Let's go! Nej. Slå mig, Iron Golem, slå mig! Yes! Oh, wow! Ja. Okej, men du startar nästa runda om du skriver trigger spin. Oh. Discover the floor was lava. Men det var... Oj, okej. Så, det är när man... While standing on a magma block. Åh! Bästa sättet är väl... Antingen så tar man sig in i nedre, det tar lite lång tid. Eller så hittar man en grotta vatten, va? Det här låter svårt. Oh, nej. Den här tror jag tar. Vad behöver man för att mina magma block? Är det stenpicke? Ja. Det borde vara det. Jag är fastnat. Jag tror att jag såg en grotta. Det är skönt för att nu, vi börjar på samma plats. Jag tror jag såg en grotta med vatten tidigare. Jag tänker att jag drar till den. Ja! Yes! Yes! Nej. Let's go! Let's go! All right. Så! Yes! Nej, vad tar det? Du var ju sjuk snabb. Jag direkt i förra runden så gick jag ut i vattnet och jag såg magma block medan förra runden. Så jag visste direkt var jag skulle gå. Men wow, okej, ja, vi kör nästa. Kom igen nu, ge oss en bra... Twisting... Nej. Nej, vad jobbigt. Va? Så du måste in i nether och skaffa twisting vines och sen ta fall damage. Ja, jag antar att man ska klättra av från en twisting vine och sen bara fall... Är det den röd eller den blå? Det måste vara den blå, eller? Eller vem? Jo, det är den. Eller inte weep... Nej, weeping wine är även den blåa. Ja, det första problemet är att man ska ta sig in i nether. Jag vet att du är bättre än mig på det. Det var ju du här bort. jag tänker inte släppa dig ursäkt i den här rundan. Du skulle följa efter mig. Ja, men du har ju såhär speedrun taktik. Jag kan inte tillåta att du kommer undan liksom. Tjo. Oh, det är gravel här. Det kan vi med ha. Oh, det är ju bra. Nej, jag vet inte riktigt. Du vet inte, vart tog du vägen? Nej, jag har inte kommit tillbaka. Nej, på riktigt. Vart gick du nu? Hallå? Jag försvinner direkt. Ja, du gjorde ju det. Åh. Vad coolt. Vad hittar du? Vad hittar du nu? Hittar en larskit. Yes, här har vi denna. Jag borde skaffa lite järn. Åh, hittar en MFGO. Oj. Det är inte nether. Nej, inte riktigt. Yes, där. Åh, det är läskigt. Det kommer bli så här. Vi kommer se när båda går in. Åh, nej. Och så är det en mant. Va? Åh, jag hittar också en mant. Just det, jag har inte järnpickax. Aj. Herregud. Jag är på så här i-nivån där lava mest är, men det är Lashkey här i vägen. Kom igen! Va? Hur lyckas jag? Två gånger. Åh, vad dumt.
lite diamant igen. Jag vet inte varför, jag struntade att gå och hämta saker när jag tog nya saker. Okej, nu måste vi hitta lava igen. Åh nej. Kom igen. Nej, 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 nej. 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 Vadå? Jag är helt fast i en grotta och jag måste drunkna mig själv. Jag har gärna allting, men jag kan inte komma ut därifrån. Ja, det var ingen vidare. Nej. Oh! Men gud, varför är mobsen så aggressiva? Oh. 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 Oj, ja! Yes! Nej. Yes, äntligen! Alltså jag har ett och ett halvt hjärta, jag kommer ju typ fila i nether, men nu har jag i alla fall hittat en lavapool här. Oh yeah! Snälla bra spawn! Jag spawnade en sån här ravin, oh. Ja, det här var inget vidare. Det är bara att gräva fram. Nej! Oh! Dock dog jag precis bredvid spawn. Ett skelett sköt på mig. Oh! En bastion! Alltså skelettet, jag vet inte vad det är med det. Det är jag som anställde det. Oj, gud! Okej, in i nether. Nej. Och säg inte det samma bärsen som du hittade, för jag sparar precis bredvid den. Det är verkligen en sån här even tävling. Först så hittar vinden liksom. Men på riktigt, det är ingen skog. Nej, va? Oh, ja! Gud, hade två hjärtan. Oh! Yes, yes. Yes! Jag tror inte att det är rätt, men det finns en chans. I värsta fall kan jag i alla fall göra mat nu, och det är bättre än inget. Torrklätterväxter, men det är ju på svenska för mig. Weeping vines, nej det är fint. Men jag har mat i alla fall, och det brukar ju vara så att de är bredvid varandra. Olofskogen, ja Olofskogen! Nej! Let's go! Ja, här! Okej, okay. Det är dags. Olof, tack för en god match! Yeah! Nej. Du, det där var intensiv runda. Men! Då är det... Okej, jag vet hur jag ska gå. Vi ses i döden. Ja, det är skelett! Hej, skjut mig! Skjut mig snabbare! Nej, va? Let's go! Yes, ta mig! Nej, bort! Skjut! Nej! Ja! Skojar du med mig? Yes, det är kvar. Snälla, jag får fortfarande chansen. Skjut mig, skelettet! Yes! Nej. En till! En till. Nej. Nej, va? Det var en sån snabb runda. Vad blir det? Kom igen. Åh! Oh! Jag slår mig. Nej, stopp. Stopp. Alltså, nej. Attans, kom igen. Eller vänta. Om man... Kan jag sätta gravel på mig själv så kanske jag dör snabbare. Nej, men sluta. Du är vägen. Sluta! Jag slår mig! På riktigt! Nej men kom igen! Nu ser mig härifrån! Yes. Nej! Åh, det där var så jävligt bra jobbat! Okej, okay, en till! Ja, en till! Den som vinner här rundan vinner hela spelet, vad säger du om det? Okej! Okay. Ge oss något bra! Oh! Vänta, va? Oh! Det här blir väl enkelt. Det fanns ju massa grottor med lava. Jag har också en grotta. Jag vet att vi slavar i, men jag vet inte om jag kommer in i dit snabbare än vad du hinner. Jag är redan framme. Jag är ledsen. Ja, men nej. Vart var du någonstans? Aha, var du? Jag försökte dra ner till lava. Var det? Ja, det var rakt här, eller? Ja, den går hela. Här fanns det lava. Ja. Ja du, det var grejer det. Hörni, tack för att ni kollade på det här. Vill du se, glöm då att lämna en like nedanför. Och prenumerera gärna på våra kanaler. Så hörs vi imorgon i nästa video.